Vad är cancerforskning egentligen? Vi både gör sjukvård, men sjukvården går väldigt hand i hand med forskningen på ett sånt här universitetssjukhus. Okej. Så har man delat in tumören i bitar då eller? Man har tagit hit hela tumören och så skär man upp det i mindre bitar så att man kan titta på olika nivåer av benen. Okej. Det är ju så att forskning är ett stort samarbete och flera forskargrupper jobbar på olika aspekter. Vi är speciellt intresserade av tidig diagnostik, det vill säga att hitta ämnen där vi kan spåra sjukdomen tidigt i förloppet och på så sätt kunna erbjuda fler patienter bot.